Jag har inte valt mig, jag ser ju bara hur snygg jag är där uppe. Så därför vill jag bara, idag i alla fall, jag ska försöka vända mig att titta in där och inte där, men där. Nu kommer det vara väldigt mycket som kommer handla om LA, USA, allting. Men någonting jag märkte första terminen, så tips till alla som ska åka dit, är att de har inte riktigt allting som man är van vid att ha här i Sverige. Nej. Så att idag tänkte jag faktiskt åka till typ Rusta eller Dollarstore, tänkte jag. För att jag behöver köpa roll-on deo, för det är någonting som inte finns i USA. Sen måste jag åka och köpa lite smink, fylla på innan jag ska åka tillbaka. Och sen så, alltså jag har gjort en lista här på grejer som man behöver köpa som inte finns i USA. Okej, underkläder. Jag måste köpa nya underkläder för att typ, där har de inte underklädesavdelning på till exempel H&M som de har här. Utan H&M har bara kläder. Shampoo måste jag köpa för att Marianella, det har de inte i USA. Men det är inte konstigt. Och någonting som jag märkte är alltså parfymfri tvål. Jag har gått igenom varenda butik. Jag har letat på bebisavdelningen och bara hej, har vi lite typ olja eller parfymfri tvål? Eller nej, men det har vi inte. Så sånt där, intim grejer och sånt där trams måste man faktiskt köpa innan man åker. Finns inte någonstans. Är det så att jag sitter i bilen och jag ska precis köra till Liljeholmen. För nu ska jag byta bank för att Nordea, I'm sorry but you suck. Uber och skit funkar inte i USA när man har Nordea. Så att man är väldigt beroende av Uber just i Los Angeles. De enda som har haft problem med någonting gällande bank har varit med Nordea. Så att också tips till er som ska flytta till USA. Har ni Nordea, byt bank innan ni åker. Det ska jag göra nu. Sen blir det Rusta och hela faderuttan. Så att se så. Har vi det paradiset. Det ska jag ha. Dollar store. Woho! Thank you. Hallå. Hej. Hallå. Vad gjorde du för något? Så du klickar mig för att ta en bild. Nu ska jag i alla fall möta upp Stina för att jag har varit mycket problem här. Alltså det är så mycket som händer nu när vi kommer tillbaka. Vi är mitt uppe i en flytt i LA där jag inte ens är. Så vi håller på att mailkontakt med lägenheter och de som ska ta över vår gamla lägenhet. Och det är kontrakt och allt. Usch vad jobbigt. Shit vad jag kör fel nu känner jag här. Nu håller
smakat den här. Det är Vitamin Well Super Zero Slim Fit Reload Zero Cold Zero Sugar Free and everything with a vitamin B, C, D, zinc, magnesium. Oh, whoa. Nej, jag skojar. Nej, det var faktiskt de vitaminerna som jag rabblade upp. Men det här, har ni smakat den? Och du är så jävla bra på att fokusera. Där har vi den. Så, den är vad jag faktiskt. Alltså den, när du har den, alltså precis första liksom touchen av drickan, så är den god. Alltså då känner man liksom lime med citronsmak. Men efter en sekund så bara pah, borta. Det är bara som, alltså sött vatten typ. Ja, nej. Alltså det smakar sött vatten med kolsyra. Den här får 2 poäng av 10. Åh, vad gott det hade varit med pizza. Det var någonting jag verkligen saknade när jag bodde i Amerikat, så att säga. Det var svensk slafsig jäkla pizza med sås på. Vad jag saknade det. God morgon allihopa. Jag glömde helt bort att avsluta igår. Jag somnade jättetidigt och nu är klockan 20:05 på morgonen när jag är på väg till jobbet. Så att jag tänkte att vi fortsätter här och så får ni följa med mig till jobbet. Kommer min storebror hit och hälsa på. Han kommer med sin lilla bebis och hans sambo. Så vi ska käka lunch tillsammans. Så jag och mamma ska springa iväg till Ikea. Eller åka iväg till Ikea. Så ska vi köpa lite presenter till honom. För att han ska få en liten stol som han kan ha här. Och lite sånt där. Så det ska bli jättemysigt. Så de kommer hit och äter lunch. Så nu har jag precis fixat mig. Jag ska åka. Så ni får följa med. See you soon. Fan är bilen. Här ska man åka till Ikea, så är bilen borta. Alltså ärligt talat, här var en parkering. Vart är bilarna? Hej Oliver. Den tar vi. Ta den. Ta den och spring. Oj, men gud, ser ni, han försöker ju. Ja, jag är lite mycket grejer. Det var äntligen dags att säga godnatt. Jag är helt slut och jag känner att jag kommer typ somna på 2 sekunder så fort jag lägger mig i sängen. Så att, men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så ses vi imorgon.